Fan-TV Camp LA 2009 presenteras av ICA Matmästar. Den fåtaliga publiken så ser vi ett känt ansikte i alla fall, Alexander Skarsgård. Hur är läget med dig? Ja, det är bra tack. Det är bra. Hur är det själv? Det är bra. Ja. Oavsett vädret. 1-1 mot Gais. Kommentera matchen. Ja, det var väl inte det bästa man har sett kanske. Men vad fan, det är februari och de är väl ganska nedtränade nu. Det ska inte vara, det är väl om 2 månader det ska se riktigt bra ut. Det är bara kul att få se killarna här liksom. Det är inte att man får göra det när man bor här borta. Så att jag var otroligt glad att få se dem och det var kul att se Monday och Igor också. Jag tycker de skötte sig bra så att jag tror mycket på de nu förvärvar. Men skulle du säga man of the match? Jag var glatt överraskad av Igor. Tycker det är grymt att komma in ny i laget och också efter skadan sådär. Han skadade sig precis när han signade för Bayern. Jag tyckte han klev in med en pondus i backlinjen och det är en stor stadig kille som verkar ta för sig, vilket jag tycker verkligen behövs i backlinjen. Jag gillar honom. Du har ju varit borta från Sverige nästan ett år. Hur gick det att följa Bayern under förra säsongen? Nej, men det är ju lättare nu än det var för ett par år sedan. Nu kan man ju se matcherna på streamar och så här, kolla på internet och allting. Det är 5 minuter efter matchen så finns det på varenda tidnings hemsida och det är liksom på Bayern fans hemsida och på Hammarbys hemsida så är det ju liksom det är väldigt lätt nu. Bara för 6-7 år sedan så var det knepigare, men jag följer det ju dagligen liksom. Ja. Hur ser kommande säsongen ut då? Du är väl rätt fullbokad, är det inte så? För mig menar jag. Jo, jag jobbar ju här nu så att jag kommer inte nu var det 5 månader sedan jag var hemma i Sverige. Det kommer nog dröja ett tag till innan jag har chans att komma hem igen. Men så fort säsongen drar igång så jag leder några dagar så drar jag hem liksom. Förra året lyckades jag komma hem till premiären så jag kunde marschera från Medis till arenan så att har jag luckor så åker jag hem direkt alltså, självklart. Ja, de som står på norra vet att du brukar vara det, men det är inte alla som vet att du är Bayer. Hur blev du indragen i Bayern-familjen? Det var genom en polare som hans farsa brukade alltid gå på hockey så mitten på 80-talet. Så började jag hänga med dem och jag och min polare sprang och samlade puckar när de sköt över plexiglaset. Så blev det att i första året så samlade vi puckar och inte kollade så mycket på hockey. Men sen så blev det mer med att man började kolla på hockeyn och så började man kolla på killarna i klacken och tyckte att det var rätt kul stämning och så här. Och så blev det att helt plötsligt stod man där själv liksom. Så att det var typ i slutet på 80-talet som jag började gå mycket liksom. Börja med hockeyn, det är lite ovanligt. Ja, faktiskt. Det var definitivt så. Fotbollen började jag gå på förrän ordentligt var det 92-93 som jag började gå mycket på fotboll. Men innan dess det var absolut hockeyn som tog in mig eller som väckte mitt intresse kring Hammarby sådär. Och jag tycker fortfarande det är skitkul. Jag är asglad över hela Bayern-fans grej nu att de har startat om på nytt i division 4 och jag ser mycket fram emot att komma hem och kolla någon match också.